Hej och välkomna! Idag så ska vi ta oss an del 2 av konsthistorien. Och det är från 1900-talets början fram till ungefär 1940. Alltså till och med andra världskriget. Och den här perioden i konsthistorien kallas för modernismen. Och den består av en massa olika konstnärliga rörelser kan man säga. Så modernismen är ett samlingsnamn för de här olika. Och den första av dem som jag tänker berätta om är det som kallas för Art Nouveau, eller Jugendstil kallas det även för, beroende på vilket land man befinner sig i. Art Nouveau är ju franska och Jugend är tyska. Så det finns två olika namn för den här konstnärliga rörelsen, men de flesta använder nog ordet Art Nouveau, så vi håller oss till det. Och den tillkom någonstans 1890, alltså precis i slutet av 1800-talet, och pågick en bit in på 1900-talet. Och ordet Art Nouveau, det betyder då nykonst. Och bara det ordet är ju, som man förstår då, ett sätt att göra uppror mot den gamla konsten. Så man vill göra någonting nytt. Och Jugendstil då, som är det andra ordet för det här, betyder ungdomlig stil. Och det var för att det var de unga människorna, de unga konstnärerna som använde sig av den här och utvecklade den här konstnärliga stilen. Och de här konstnärerna, de inspirerades väldigt mycket av konst från andra delar av världen. Och det var först nu som man i Europa började kunna se på allvar att man visade upp konst från andra delar av världen. Innan det hade man inte varit särskilt intresserad av det. Men de här konstnärerna, de blev väldigt, väldigt inspirerade och fascinerade. Och särskilt då i konst från Japan. Och konstverken kunde bestå av dels målningar, men det kunde även vara alltså beställningsarbeten, alltså posters eller affischer för reklam, eller om man skulle ha en show på Moulin Rouge så kanske man beställde en poster eller ett sätt att göra reklam för den här showen av en av de här konstnärerna. Så det var deras yrke skulle man kunna säga, då förutom att måla tavlor så där, så fick de även pengar genom att göra affischer och liknande. Och de här konstverken de gjorde var ofta väldigt detaljerade och väldigt snirkliga och invecklade. Och motiven i de här konstverken, de bestod ofta av växter, alltså blommor och sådana saker. Och sen var det väldigt vanligt förekommande att man hade unga, slanka kvinnor liksom, som på något sätt gjorde reklam eller sådär. Och så hade man också väldigt snirklig text som kunde ibland vara lite svår att läsa. Men det var väldigt mycket detaljer, liksom, väldigt mycket extra allt på ett sätt. Och två stycken kända konstnärer inom den här konstnärliga rörelsen, den här genren. En av dem heter Alphonse Mucha och en heter Gustav Klimt. Så nu ska ni få se lite exempel. Här har vi då ett konstverk av Alphonse Mucha. Och det här är då en reklambild från början. Jag tror att det är en reklam för champagne, men jag är inte helt säker. Och ni ser de här snirkliga formerna och de här blommorna och väldigt dekorativa konstverk. Här är då en detaljbild, så vi får se lite mer detaljer. Ni ser hennes hår väldigt, väldigt detaljerat och sådär. Jag kan tänka mig att det tog väldigt lång tid att göra de här. Här har vi också Alphonse Mucha, och det här är en poster för reklam för en väldigt, väldigt känd person som jobbar på teatern, alltså som var skådespelerska, som heter Sarah Bernhardt. Så det här var då en reklamposter för en hyllning till henne. Här har vi då en målning gjord av Gustav Klimt.
Och han är väldigt känd för de här blommorna som finns med, de här cirklarna. Och han använder sig väldigt mycket av guld också. Så att de guldiga delarna i den här bilden är alltså riktigt tunt, det man kallar för bladguld som ligger. Så det var några exempel på hur Art Nouveau-konsten kunde se ut. I början av 1900-talet, så Art Nouveau kom i slutet, precis i slutet av 1800-talet, 1890 ungefär, så runt skiftet där, när det blev 1900, då utvecklades en konstnärlig rörelse som kallas för expressionism. Och om vi jämför då med impressionism, som betyder ordet, och impression betyder ju intryck, men här handlar det alltså om uttrycket, alltså expression, för det som var det viktiga. Och de här konstnärerna var inte alls intresserade av att avbilda verkligheten eller fånga ett ögonblick som impressionisterna ville, utan de var helt fokuserade på att uttrycka känslor och upplevelser med, genom då att skapa tavlor på olika sätt. Så de uttryckte de här känslorna och upplevelserna med hjälp av färg, olika former och även kompositionen, hur de satte ihop alla delar. Och de använde sig av starka och väldigt intensiva färger i tjocka lager. Och när impressionismen kom så var det ju så att man hade börjat kunna framställa färger på tub. Och nu så började man kunna framställa färger som inte återfinns i naturen. För innan hade man varit tvungen att hämta alla färgpigment från naturen, från jord, från växter och sådana saker. Men nu kunde man rent kemiskt framställa färger som var, alltså som förmodligen upplevdes nästan självlysande av människorna som aldrig hade sett de här färgerna innan. Så de här riktigt, riktigt stark röd, riktigt stark gul som syns på långt, långt håll. Och de här då industriella färgerna använder de här konstnärerna väldigt mycket. För de tyckte att de liksom var som naturen i kvadrat på något sätt. Man förstärkte det gula i solen, man förstärkte olika delar. Och två viktiga konstnärer inom den här konstnärliga rörelsen då, expressionismen, är Henri Matisse och Vasily Kandinsky. Och Henri Matisse, han är fransman, och Vasily Kandinsky, han är ryss. Nu ska vi få se lite hur det kan se ut. Här är då en bild som är gjord av Henri Matisse. Och här är ett porträtt. Och Matisse, han kunde måla så att det såg ut som ett fotografi. Det är inte det som är själva grejen, utan det är det han vill liksom uttrycka, hans upplevelse, hans känsla till den här personen som han målar av. Och då har han valt att använda färgerna på det här sättet. Så den här personen var ju inte helt gul på halsen eller hade ett gult streck mitt i pannan, utan det var hans upplevelse av den här personen. Och här har vi ytterligare en konstnär som heter Marc Chagall. Och han, som ni ser, är ju inte heller intresserad av att avbilda verkligheten som ett fotografi, utan han, när det gäller kompositionen, han kunde sätta människor högt och lågt, han kunde sätta dem i himlen och allt möjligt sånt. Den här har ni säkert sett många gånger. Det är Skriet av Edvard Munch. Och likadant här, han använder de här starka färgerna i kontrast till den här nästan beiga människan som står här framme och ser skräckslagen ut på något sätt. Och då är det den känslan han vill förmedla. Och sen har vi då Vasily Kandinsky, och han var en av de första som började måla abstrakta målningar. Det hade liksom inte förekommit innan, men han var en av de första som började experimentera med att inte ha särskilda motiv. Man kunde inte se exakt vad det var, utan det blev nästan som drömmar eller fantasier på ett sätt. Sen hörni, en annan konstnärlig rörelse som uppkom här i början av 1900-talet är kubismen. Och kubisterna, de var
de byggde vidare på den här idén med de här geometriska formerna som postimpressionisterna pratade om tidigare. Och de ville då bygga upp sina motiv i sina målningar, exempelvis en människa, med hjälp av endast geometriska former. Och det man gjorde som var nytt, det var att man, förutom att man byggde upp motivet med de här geometriska formerna, så fick man även, hade man målat den här människan som om man inte bara såg den rakt framifrån, utan man kanske såg den liksom från sidan och sen från andra sidan, och så hade man blandat de här. Så att man ser människan från olika perspektiv samtidigt. Och det här var väldigt, väldigt nytt. Det hade aldrig skett förut. Och väldigt många tyckte väldigt illa om det här i början. Men sen så slog det igenom och folk kan vänja sig vid den här idén. Och två stycken kända konstnärer inom just kubismen är Pablo Picasso och sen George Braque. Och de var också väldigt inspirerade av det som kallas för collage-tekniken. Alltså att man målar inte bara, utan man lägger liksom olika delar på varandra. Man limmar fast och man kan lägga till liksom tidningspapper på målningen, eller snören, eller kort, eller sådana saker. Och i början av kubismen så använde man nästan bara neutrala jordfärger, alltså beige, brunt, grått och sådana här saker. Men sen så övergick man mer och mer till väldigt starka, väldigt klara färger. Så ska ni få se några exempel. Här då Pablo Picasso. Det här är tidigt i Pablo Picassos konstnärskap. Så att man ser inte så mycket av kubismen ännu. Här däremot så ser man väldigt bra, det här är då hans studie av en oxe. Så bilden högst upp här till vänster, så ser ni att han har nästan gjort en naturtrogen oxe. Och sen så har han gjort det mer detaljerat, och sen så har han börjat bygga upp de här olika geometriska delarna, och så har han tagit bort mer och mer och mer tills han bara har några få streck kvar. Och det var lite så kubisterna jobbade. Här är då ett av Pablo Picassos mest kända verk, och den heter Guernica. Och den handlar om det inbördeskriget som fanns i Spanien under den här tiden. Precis. Och här ser ni också de här återkommande geometriska figurerna, och att man ser människorna ur olika perspektiv. Sen runt 1920 ungefär så började ytterligare en konstnärlig rörelse att utvecklas, och den kallas för surrealismen. Och den handlar om att man ville bygga upp motiv och bilder som var väldigt drömlika och overkliga, men man målade dem på ett realistiskt sätt. Så det var snarare kanske hur man, vart man placerade motiven och sådana där saker som gjorde att det kändes lite så här overkligt eller drömlikt och sådär. Och de här konstnärerna, de målade på ett väldigt realistiskt sätt, men de ville inte avbilda omvärlden, utan de var väldigt intresserade av det som vi människor bär i vårt huvud, alltså våra drömmar och vårt undermedvetna och sådana saker. Och två stycken kända konstnärer inom surrealismen är Salvador Dalí och sen en man som heter René Magritte. Och surrealisterna målade inte bara, utan de började göra konstverk med massa olika material. Exempelvis så var de väldigt intresserade av film, som var väldigt ny teknik då. Man började experimentera med film och så man gjorde inte spelfilmer på det sättet som vi tänker film idag, utan de det var väldigt mycket experimenterande, och man kanske hade ljud till som med någon som pratade om någonting. Man skulle försöka få fram den här lite obehagliga, mardrömslika känslan. Så här ser vi då ett exempel av Salvador Dalí. Och han har ofta de här väldigt
ganska kala landskapen med lite märkliga motiv placerade på olika sätt. Han tog väldigt mycket inspiration ifrån sina drömmar. Ytterligare en surrealistisk målare som faktiskt är väldigt känd och kvinna är Frida Kahlo. Hon målade nästan bara självporträtt. Så här är då två porträtt av henne själv som håller varandra i handen. Att de ser relativt realistiskt gjorda ut, men samtidigt så ser man att det är en ganska obehaglig bild av det som sker inom henne, eller vad man ska säga. Sen här har vi ett exempel av René Magritte, där han har gjort den här sanden och den här bakgrunden i trä har målat väldigt, väldigt realistiskt. Samtidigt så har han då istället han har målat ett par fötter som ett par skor. Så, det var allt för den här gången. Så det, nu har vi haft del 2. Så nästa gång så blir det del 3. Och var nu jättegulliga och svara på de här frågorna som ni har fått av mig, så ni inte halkar efter med dem. Och så lämnar ni in dem till mig när vi ses nästa vecka. Ha det gott!